Tja! Ja, vi kör ett nytt avsnitt. Idag blir det julspecial. Och det blir lite allvarligare idag. Jag tänkte prata lite om julen. Sen blir det en ny tävling. Jag vet att ni gillar tävlingar, det gör jag också. Så häng med till slut idag så ska ni få höra om dagens tävling. Glöm inte att droppa en sån och skriv gärna en kommentar om ni vill det. Men häng med idag! Vilken fantastisk himmel det var i morse. Nästan otäckt, alltså som att det brinner i himlen. Och sen så 5-6 minusgrader, kanske lite snö. Men ja, fantastiskt vackert. Man blir verkligen upprymd av sånt här väder. Förra avsnittet ställde jag frågan om vad vi kunde utveckla och bli bättre på. Och sådana saker. Många skrev att fortsätt med löpning och Brynäs. Och vi kommer att göra det. Men så fort, jag har haft lite problem med ryggen, men så fort jag blir bra och börjar springa igen ska jag absolut gå in på det här med material som någon hade skrivit och vilka skor jag använder när det är halkigt och så vidare. Så det kommer. Brynäs kommer komma så mycket framöver här nu. Vi börjar på torsdag nästa vecka, då är det Brynäs Färjestad. Och förhoppningsvis kommer jag träffa en kille som har varit nära Brynäs i många år. Och vi kommer att prata nostalgi, när de här ryssarna och tjeckerna var i Brynäs och vad som hände då. Han har väldigt mycket information om Brynäs och det ska bli roligt. Sen kommer det bli, nästa år så ska jag gå på hockey med Sungen för er som vet vem det är. Det kommer bli något utöver det vanliga kan jag säga. Vi ska gå på en match och ja, det kommer bli mycket roligheter. Sen har vi även nu mellandagarna den här halsduksmatchen mot Modo. Då kommer vi gå på ishockey och då kommer vi ha ganska många med oss. Och jag hoppas att alla vill vara med, så kommer det bli mycket tips och tankar om Brynäs och sådär. Ja, men idag julen då. Nu ska jag absolut inte dra ner stämningen här, men vi börjar med julen och sen så tar vi tävlingen på slutet. Så häng med hela vägen idag. Ja, julen för mig, den är ju så här. När man var liten då var ju jul, det var ju något fantastiskt. Det var ett pirr i magen, man gick och väntade på de här julklapparna, man gjorde önskelister, Kalle-Anka och slutligen kom tomten med alla de här julklapparna. Det var ju mysigt på ett sätt bara. Men i takt med att man blir äldre så tycker jag att det här har övergått i stress och sorg. Mycket av det här julklapparna som ska köpas och allt det här. Nu är det väldigt lätt att köpa på nätet. Och sen sorg. Det är många som har försvunnit, som har varit med och firat jul sedan man var liten. Släktingar och så här. Och det har varit separationer. Så julen har ju förändrats för mig tycker jag. Som förra året, då satt jag faktiskt själv på julafton med hundarna. Det låter ju jättetragiskt, men sen åkte jag till en kompis på kvällen. Men ja, det blir lite jobbigt. Och sen sådär när man har Nelly som är hos mig varannan vecka och sådär. Så det är inte alltid hon är på julen. Det är lite sorgligt. Så för mig är julen lite sorg. Snarare kanske en högtid att minnas de nära och kära som har varit med. Sen när man tittar då på sociala medier och tv och så är det ju mycket runt jul. Det är så vackra bilder och alla har så fantastiskt fint och träffas och är så glada. Och jag känner inte riktigt sådär. Jag vet inte om jag är unik här, men jag känner att julen är mer jobbig och det har blivit mer en sorgetid. Får man säga. Det låter ju jättetragiskt, men jag känner så och jag vet inte om man skulle kunna göra på något annat sätt. Men jag känner lite så med julen. Och sen så tittar man då på alla som är hemlösa och sådana här saker som verkligen inte har någonting. Och det är ju jättetragiskt då. Tittar man dessutom på att det pågår massa krig i världen och så här. Och sen ska vi då frossa i lycka och köpfester. Det är väl lite tragiskt kan man tycka. Så här känner jag inför julen. Och julspecial del 1. Alltså jag tänkte diskutera det med lite annat folk. Det är därför det kommer en fortsättning på det här. Men jag skulle bli jätteglad om ni kunde
eller ville kommentera här nere. Är jag liksom ute och cyklar här? Kan man göra något annat? Eller känner ni likadant? Är ni bara lyckliga på julen? Det vore jättekul att höra era tankar om julen. Jag är nog lite sorgsen inför julen. Kommentera gärna era tankar. Det var lite tungt. Men om vi hoppar vidare nu då. Tävlingar älskar jag och tävlingar älskar ni uppenbarligen. Så idag blir det priser, fina priser. Vi börjar med, kanske inte så fint, men 2 bingolotter till uppesittarkväll dagen innan julafton. Får ni julstämning igen. Det är 2 stycken sådana. Och sen har jag fixat biljetter till Brynäs Timrå den 30 december. Så i mellandagarna där. Det är 2 stycken sittplats ganska långt ner, så det är inte superbiljetter. Men det är svårt att få tag. Det är högt tryck på Brynäs biljetter just nu. Och det är roligt i sig. Men då är dagens fråga. Nu när vi pratar ensamhet och jul så blir det så tragiskt. Så frågan är, hur många avsnitt har jag spelat in själv? Alltså okej, hundarna kan vara med, men som en annan människa med. Hur många avsnitt är jag helt själv? Som idag är jag helt själv. Det är bara kameran och jag. Så då blir det väl in på alla spellistor och klicka igenom där om ni vill vinna. Hur många avsnitt? Det här är alltså avsnitt 70. Och hur många av de här avsnitten har jag spelat in helt själv? Utan människor. Inte hundarna inräknat, utan själv. Hur många avsnitt är jag helt själv i? Så det får ni klura lite. Men som sagt, det är fint pris. Och glöm inte, skriv nu. Vad vill ni vinna? Bingolotter eller Brynäsbiljetter? Det får ni skriva i också. Och jag vet inte. Vi körde lottning. Det beror lite på hur många det är. Är det någon som har någon superbra kommentar och ni skriver något jättetrevligt, kanske man vinner på den. Och blir det för många, då blir det lottning. Så klicka in, skriv ert svar och kommentera varför du ska vinna. Det var jul och tävlingen. Hur firar ni jul? Men som sagt, nästa vecka fortsätter vi till Gävle. Och då blir det verkligen ett jättebra superavsnitt om Brynäs. Och det kommer bli så mycket insidersnack och vad som hände på 90-talet och sånt kan jag tänka mig. Så jag hoppas verkligen att det här går i lås. Återigen, så tacksam att ni tittar. Det är jättekul att ni kollar på den här kanalen. Jag blir superglad. Och det blir Nelly också, det vet jag. Som jag sa förra avsnittet, jag kommer höja budgeten till nästa år. Det kommer vara mer folk som är med och filmar och allting sånt. Så ja, jag känner mig rätt nöjd där. Ni ser att jag har röd jultröja och hackspett här. Allt jul. Även fast jag inte har någon julstämning. Men hjälp mig gärna att komma in i julstämning. Så kommentera här nere. Och tryck gärna en like om ni gillar kanalen. Och prenumerera. Jag blir jätteglad om ni prenumererar, ni som inte gör det. Så klicka i prenumerera-knappen också. Ha en fin helg. Så ses vi om inte annat på torsdag i Gävle. Hej då!